Det var ett tag sedan nu sen jag la ut någonting. Vänta lite. Fan. Där. Det var ett tag sedan jag la ut någonting nu. Jag vet, det är för att jag har haft verkligen fullt upp. Nu rullar jag verkligen på väldigt mycket med allt med St. Aven. Så jag tänkte att jag kunde få lite info, lite avstämning, så ni vet vart vi befinner oss någonstans. Jag har träffat byggmästarna, eller byggherrarna, eller vad man nu vill kalla dem. I alla fall de som kommer sköta allt byggande av dessa få saker som behövs byggas till. Och de ska börja någon gång om 2-3 veckor någonting. Så då drar bygget igång. Efter det så kommer vi få en börja. Vi börjar få de första leveranserna. Det allt kommer att börja flyttas in i november. Leica kommer först. Sen kommer att komma pre-core hoist-grejerna. Och till slut så har vi Hammer Strength. Som är segast av alla. Säkerhetssystemet är också på plats. Det har förhandlats fram nu. Så de kommer också att installera sina grejer. Någon gång där i slutet av november. Slash början av december. Vad mer är det? Speglar är klara också. Det är fasen väldigt viktigt. Självklart för er. Tanken var ju för jag var faktiskt orolig. Över att jag inte skulle klara av att få alla speglarna på plats. Men jag lyckades med lite hjälp av hyresvärden. Kunna ordna det på ett bra sätt. Så vi kommer ha speglar. Så det är väl det. Sen är det en massa andra tråkigt skit som tar tid som ni inte behöver bry er om. Men saker som försäkringar, både för gymmet, hus, redskap, brandförsäkringar, skit. Det här liksom möter mig idag, liksom, höll på i timmar. Det är mycket, mycket saker som man egentligen aldrig känner till. Och om allt funkar bra så ska man inte behöva känna till det heller. Men det tar tid och det tar att göra. Plus och sen på att vi har tyngre nu till helgen faktiskt. Och det är ju en hel del jobb. Alltså det är inte bara tyngre utan det är hela hästsäsongen som har kommit nu samtidigt som St. Aaron tar fart. Så att det är att göra. Det är rätt mycket att göra. Men det är roligt för att vi bygger vårt hem nu. Jag har avvaktat med att släppa datum och säga någonting för att man vet aldrig hur vilka liksom förkrångliga vi kommer ha längs vägens gång. Men jag är rätt bestämd att det kommer att bli den 8 december 2017 är väl, ja, det gör. Den 8 december, det är andra helgen i december. Och jag valde den helgen för att jag vill att hela fitnesssäsongen ska vara över. Fitnessfestivalen är den första helgen i december. Därav vi kommer ha öppning den andra helgen i december. Och det ska gå bra. Den enda orosmomenten vi har kvar är bara det, nämligen hammerleveransen. För att det står... Det är ju massa maskiner, självklart. Som ni kan gissa till. Det gör att de alla levereras inte från samma ställe. Och USA tar längst tid, självklart. Men andra kommer från Europa. Så, i värsta fall så finns det några maskiner som kommer att levereras som senast den 11 december. Det skulle innebära att det är 3 dagar efter öppningen. Men en massa andra maskiner kommer att komma fram i god tid och kommer att kunna installeras innan. Så att plusen alla andra maskinerna, hoist och pre-core och allt från Leico, det kommer att finnas på plats. Så jag tänkte att vi behöver inte vänta så jäkla mycket, det är egentligen bara 3 dagar. Så att vi öppnar den 8 december på gott och ont. Och även om det inte är... allt som jag har beställt från Hammer, som i vanliga fall är antagligen ett helt gym hos några andra, så kommer jag fattas. Jag tror att de sa till mig att det var 10-12 maskiner som kan dröja upp mot den 11 december. Det behöver inte dröja till dess, så jag hoppas inte det. Håll alla fingrarna. Men om det skulle vara det, i värsta fall, så är det bara 1, 2, 3 dagar
lördag, söndag och på måndag så kommer de att installera det som finns kvar. Så att vi kan fan klara oss i 2 dagar, för fan. Nu ska vi inte vara så jävla kräsna. Give me a break, jag gör mitt bästa här. Jag gör mitt bästa. Så man skulle kunna tro att jag ska tävla också, men det ska det inte. Jag är bara smal och skäggig för att jag jobbar hela tiden och för att jag hinner knappt äta och jag hinner knappt träna. Men det är helt okej. Okay. I'll be back, som Arnold sa. Det här är värt, liksom, jag måste... Allt den fokusen och all den energin och disciplinen som jag i vanliga fall lägger på min träning och kost och så här. Jag måste lägga lika mycket fokus och energi och disciplin på att göra skitklara nu. Liga på folk som inte ger mig liksom offerter och sånt i tid. Se till att allt annat sköts på lokalen. Ta hand om atleterna. Och hela köret, så att det är helt okej. Okay. Jag kan offra min träning och min diet för några månader nu för att bygga det som ska bli vårt hem. Nu till helgen så jag kommer precis från att ha formkort med gåvan. Han kommer att tävla där plus en massa andra. Jag kommer också vara på tyngre och jobba, coacha, men jag kommer även att backa upp JF i sin montern, och jag kommer att sköta massa intervjuer och skit för att täcka liksom covering, tyngre classic, det som har med liksom tävlingsdelarna att göra. Så jag hoppas ni är taggade för det. Jag ser till att bli taggad när det väl närmar sig. Nej, det går fan bra. Så nu vet ni, 8 december, då öppnar vi och det ska vara klart. Det ska mycket till att vi inte ska öppna 8 december, men man vet aldrig liksom. Inte jinxa nu, för att vi har verkligen väntat länge på det här. Kan jag nämna förköp eller förköpsförsäljning av kort, skitsamma. Det kommer att dra igång någon gång i november. Jag vill vänta tills vi börjar få in utrustning så ni kan få se lite hur det ser ut. Tills allt som är byggnad är klart. Då släpper jag korten. Det som kommer att vara lite annorlunda jämfört med förra gången när vi hade liksom en förköpsförsäljning är att nu kommer jag att dra gränsen vid 30 kort. Det är bara 30 kort som kommer att säljas i förväg. Det kommer att vara guldkort. Om jag får till det, jag vill verkligen få till det. Det beror lite på säkerhetsbolaget. Jag köper korten från dem, vi trycker dem, och så vill jag 30 av dessa korten ska vara guldplaterade eller färgade. Men det ska nu gå, det tror jag. Men det kommer vara 30 stycken bara. Jag kommer att gå närmare in på vad de här 30 korten innebär. De kommer att vara lite dyrare, självklart. Men det kommer att medföra massa rabatter och massa möjligheter för dess ägare. Inom Saint Aaron och inom alla events vi kommer att ha. Inom alla aktiviteter vi kommer att ha. Alla tjänsterna vi kommer att bjuda via Saint Aaron, såsom naprapati, PT-timmar och så vidare. Så att det kommer vara liksom, vill man liksom investera sig själv, så kommer det bli en väldigt bra investering. Och i alla fall, det jag har tänkt mig, 30 kort. Sen får vi se. Det kommer inte bli mer än 30 kort, det kan jag lova. Men det här kommer handla väldigt mycket om jag kan få till det här guldplateringen eller inte. Alltså allt... ingenting enkelt, det är det inte. Allt som man tror sig man kan göra bra, det är aldrig. Så man har många idéer, men sen måste man ta ner dem till en viss verklighetsrelaterad nivå på att man kan få till. Så det är så, kort update om Saint Aaron. Det rullar på. Så fort det börjar hända mer saker inne på lokalen kommer jag se till att börja filma det. Det är några som har fått se det nu, förutom byggmästare, försäkringskillen nu och säkerhetsföretagen. Det är några vanliga människor som har fått se dem. Gåvan har fått se den, Magnus har sett den, leverantörerna har också fått se den, och de är alla lika imponerade av det. Det är stort, det här är verkligen. Så jag hoppas att ni är taggade. Jag är livrädd om man ska vara ärlig, men ingenting som inte är
bra och värt att sträva efter. Liksom, om du inte gör dig rädd så är det fan inte värt att satsa på det. Men rädd, taggad, då, det är liksom lite sådär 50-50. Kanske inte, kanske typ 30-70. Och jag vet inte åt vilket håll, vad som är rädd och vad som är taggad. Men det varierar från dag till dag. Så nu kör vi! Nu kör vi, nu måste jag inför, jag måste jobba vidare. Det är typ några som ska ha flera uppkablingsplaner inför Heavier Classic i Stockholm, i Solna. Och så har ni gärna förbi, så snälla, kom förbi, säg hej. Vi kan snacka om sin terror, ni kan fråga mig vad ni vill. Och hur det står till. Och det är bra, hoppas det blir en bra helg. Hoppas ni får en bra helg, även om ni inte är på Tyngre Classic. Och se till att boka in andra helgen i december i Göteborg. För att då har Göteborg två nöjesparker från den 18 december. Så vi ses.